Tre. När dödgrävarens ansikte dyker upp i springen mellan virke och dörrpost plirar han en stund mot dem innan igenkänningen får honom att skina upp. Herr Vinge? Ja. Herr Karlin? Kardoush? Kaliban? Cardell. Han välkomnar dem in med en svepande handflata. En eld brinner i spisen och en bibel ligger uppslagen på ett bord. Herr Kadel får ursäkta. Jag har öga för ansikten, men det tycks ha arrangerats om. Aldrig satt näsan så långt till vänster. Ena ögat tycks ha halkat på snedden. Och, herr Vinge, äter ni som ni bör? Det har berättats för mig att blekhet är på modet, men med snön bakom er ser ni ut som en rock och byxor som rymt ur klädkistan. Kardell grymtar till medan han stampar snö av stövlarna. Om vi alla gick genom livet med samma skönhet som ni själv skulle världens konstnärer tvingas ut på tiggarstråt. Dödgrävaren visar sina bruna tandstumpar i ett brett leende. Ni är tillbaka för ett besvärliga lik, den arge och lemmalöse, er Karl-Johan. Faktum är att jag väntat ett besök, endera natten. Hur så? Det finns de som är synska i församlingen och man säger att han går igen. Han kryper bland grifterna som en snigel omgiven av ett svagt skimmer och mumlar ord som inte kan höras. Därför vet jag att han lämnat något ofärdigt i livet och därför har jag inväntat er återkomst. Vinge och kadell utbyter blickar och palten finner förtröstan i den nakna skepsis han finner i kamratens ögon. Själv är han långt ifrån lika säker. Vinge lyfter fram en börs ur sin ficka och räknar upp några mynt på bordet. Vi vill ha graven öppnad och det så snart som möjligt. Det är av vikt att vi får ytterligare en möjlighet att bese kroppen, för vilket vi behöver ett avskilt rum. På kyrkogården står lindarna nakna på rad. Ännu unga då de planterats först efter att den stora branden berätt om plats. En låg vind smeker flingor från trädens grenar och låter dem dansa genom luften. Dödgrävaren pulsar genom snön med kadell och vinge efter. Han stegar sig till graven efter en måttstock bara han själv känner, sopar undan snötäcket med en granruska och börjar mödosamt att gräva. Hacka, spade och spett avlöser varandra. Han hittar snart sin rytm och nynnar en melodi medan han håller takten med sina verktyg. Cardell betraktar skådespelet med en blandning av upprymdhet och onda aningar. Kylan besvärar. Andedräkten står som en plym framför ansiktet. Bredvid honom står Vinge, stöd mot hans axel och med en framför ansiktet att värma sina andetag. Det finns inget skäl för dig att stå ute och utmana ödet. Gå tillbaka in i värmen. Jag varskor dig så fort Karl Johan är i vädret. Vinge skakar sitt huvud. Kadell skulle helst vilja springa på stället och ruska på armarna för att gjuta värme i sin kropp, men Winges hand håller honom stilla. Han förblir där han är och hindrar sina tänder från att hacka med en viljansträngning. Tiden går, tills dödgrävarens tunnhåriga huvudsvål, utan mössa för svettens skull, guppar i höjd med deras fötter och han med ett sista stön kan bända loss ett litet knyt ur marken. Vill ni hjälpa mig upp med honom? Kadell svär vid första beröringen. Ta mig fan om det inte har gått tjäle i honom också. Vinge nickar tankfullt. Vi behöver tina kroppen. Dödgrävaren tar hjälp av Kadell för att klättra ur jorden. Det ante mig. Och med det i åtanke stoppade jag några extra stickor i spisen. Jag hämtar en kälke att dra honom på, sedan mer ved, Därpå går jag åt slussen för att få mig något till livs och ett par supar. Lämna honom under duk när ni är färdiga. Dödgrävarens villkorslösa acceptans stör kadella av skäl han inte kan förklara. Skälet till att vi Nej, jag kan gissa. Och så länge ni förblir tysta kan jag hoppas att jag har fel. De eldar spisen tills värmen får stugans bjälklag att knäppa och knaka. De placerar den stela kroppen fortfarande i sin svepning på en bänk nära brasan och väntar. Cardell förundras över den förändring som kommit över Cecil Vinge på bara några timmar. Det är sant att han så sånär behövde lyftas upp i vagnen, att han var så svag i benen att Kardell inte så mycket stödde som bar honom genom Roselius frusna trädgård men redan ser han annorlunda ut. Ögonen glöder, hyn har blivit friskare, till och med håret, nu kammat och fäst i nacken, har återvunnit något av sin vitalitet. Han behöver inte längre stöd, utan tar rastlösa lovar över golvet medan frosten går ur köttet. Tiden går tills kadell finner att han måste andas genom munnen för att stå ut. Lukten blir värre. Tror du att Karl-Johan är redo än? Ja, låt oss skrida till verket. Med ärmarna uppkavlade, med fingrar och med kniv söker de igenom den mjuka håligheten, där maskar som kommit till ro inför sin vintervila skräms upp och fäktar med sina korta kroppar i förvirring, tills en glimt av metall fångar lyktans strålar och blänker till i det rödbruna mörkret. Vinge håller ringen in till lågan och skärskådar den i ljuset. Med en viljansträngning tvingar Kardell sig att förbli stilla i sin iver. Han känner stunden väga så tungt att det nästan är outhärdligt. Hur många gånger måste Karl Johan ha sökt efter ringen och svalt den i hopp om ett ögonblick som detta? Någonstans på andra sidan sin egen hädanfärd. Han känner deras gemensamma förhoppningar som ett åsktryck i luften och håller blicken låst vid Vinges ansikte i väntan på att få läsa insikt och triumf i hans anletsdrag. Vinge vrider ringen i ljuset för att låta skuggorna målades mönster i relief. Cardell anar en svindlande besvikelse redan innan ett enda ord blir sagt. Vinge släpper inte ringen med blicken medan han talar, som om man väntade på att den självmant skulle stöpas om till en mer lovande form. Jag är inte okunn inom heraldik. Även om jag inte sett varje adelsets vapen och därmed heller inte kan minnas vart och ett är jag bekant med deras konventioner. Det vapen vi ser här tillhör ingen adelsman. Kluven sköld i blått och rött, tre sexuddiga stjärnor på vardera sida med varsin symbol, en lagerkrans och ett stegrande lejon, skölden krönt av en hjälm med rosenplym, Skölden är närmast löjeväckande i sitt överdåd. Ett vapen som ett barn kunnat måla utifrån fantasier om ridderskap och ära. Inte heller i själva godset av guld som brukligt är. Det är fläckat och missfärgat där magens safter anfrätt ytan. Säkerligen är stenen ingenting annat än sotat glas. Först nu lägger han den ifrån sig och gnuggar ansträngningen ur ögonen. Detta är mindre än jag hade hoppats på, Jean Mikael. Det är en mycket förbryllande ring. Paltens axlar, hissade nästan till öronen av förväntan, sjunker lika snabbt som om snöret som höll dem uppe brustit. Vinge är snabb att fortsätta. När någon adlas ritas vapenskölden av kunniga pennor från Vitterhetsakademin. Man väljer symboler med anknytning till den ärades liv och verksamhet. Ta Olof av Akrell, kung Gustavs livmedikus, som gavs läkekonstens ormomslingrade stav, träd genom en krona, och på så vis åskådliggjordes både hans yrke och kungens högaktning. Det här vapnet kommer någon annanstans ifrån. Var lämnar det oss? I ännu en återvändsgränd? Vinge har lutat sig närmare lyktljuset och på nytt försjunkit i vapenskölden. Ändå påminner den mig om någonting. På något sätt är den bekant. Kardell känner frustrationen stiga och kräva ett utlopp. Med en svordom låter han vänsternäven slå ner i Schwalbers bordskiva hårt nog för att lämna ett märke och suger in luft mellan hopknipna tänder när stöten vidarebefordras upp i armstumpen. Vinge vänder sig från ringen och spänner ögonen i Kardell. John skulle du säga att du är vid dina sinnens fulla bruk? Vad är det för en fråga en natt som denna? Jag tar det som ett ja. Finns det någonting du äter hellre än någonting annat? Någon särskild anrättning? Kände Kardell inte Vinge bättre skulle han tro att han blev driven med. Men i Vinges ansikte finns inte tillstymmelse till humor. Har aldrig gjort. dalmar och det värsta du vet. Det fanns en soppa på Sveaborg som serverades när flottan låg infryst och att gissades innehåll från dag till dag var bästa förströelsen inom räckhåll. Jag fick ett morrhår i munnen vid ett tillfälle och även om jag hoppades att det suttit på en katt är jag benägen att tvivla. Ändå vill jag gissa att om valet stod mellan soppan och innehållet i din egen potta skulle valet falla på den förstnämnda. Vad jag försöker säga Jean Mikael, är att Karl Johan inte åt sin egen avföring i veckor om det inte fanns en förhoppning om att något gott skulle komma av det. Han visste att ringen gjort honom spårbar, även om mödan måste bli aldrig så stor.